Freddy Lyne Rundgren fra Rovrud. Här kommer Ole Brom, en liten björn i skogen. Tralalalalabom, jag heter Ole Brom. Detta är en liten björnevise. Om hon tror jag snart får lite att spise. Här kommer Ole Brom, en liten björn i skogen. Tralalalalabom. Jag heter Ole Brom. Yes.
Banen klar. Tid 20:42. Så gikk det, Thomas? Ja, ja. Nei, det... Alle på!